Här har vi en liten stig i Liuchan. Längs med floden växer massa bananträd här. Och här har vi bambu. Jättetätt. De här kan ju växa väldigt fort på kort tid. Vi ska gå längs den här promenaden. Linus åkte med våran chaufför. Skulle ställa sig lite längre fram. Och sen ska vi hinna ikapp dem, tänkte vi. Fortsätter på vår vandring här. Och längs strandpromenaden. Där fram är det tydligen några som håller på fiskar. Se om de får någon fisk. Jag tror bestämt att vi har hittat stranden här i Lucho. Ja, vi har hittat stranden. Här skulle vi kunna bada. Ja, här skulle vi kunna bada. Vore inte så dumt. Det är säkert ljummet i vattnet i alla fall. Eller vad tror du? Det kanske finns hajar. Hajar? Nej, inte hajar. Hajar brukar inte leta sig in här direkt. Men det kanske finns en annan sjöelefant eller krokodil. Något? Som vi första gången gått i Kina, som vi gått och balanser på den något. Jaha, gamla. Ja, det är då. Okay. Ska vi gå ner? Nej, inte jag. Inte jag heller.